på det tycker jag. Skål! Men jag är här för att se In Flames framförallt och det kommer bli underbart bra. Är ni peppade på Metaltown? Metaltown! In Flames! Jag fick en tredjedels kopp kaffe gratis för jag men sen jag spillde ut andra koppen. Ja, din mamma. Metaltown! Metaltown! Fan, ni kan låta mycket mer än så.